Hej, Johan heter jag. Välkommen till en video till om BlendSpace. Vi ska kolla på det som kanske är viktigast i BlendSpace för dig som lärare, nämligen hur man gör genomgångar i BlendSpace. Och för att göra det så tar man sig först till sin startsida eller landningssida eller någonting här på BlendSpace. Klicka här uppe. Här kan du se dina tidigare genomgångar. Man kan om man vill radera dem. Det ska vi inte göra just nu. Man skapar en ny lektion. Och här är man halvklar redan. Lägger till en rubrik på den. Klickar här och så skriver man kanske min test eller demo genomgång får den heta. Så. Och sen här. Nu syns det lite dåligt för att allt får inte riktigt plats här. Men här lägger man till bitar i sin genomgång. Jag brukar börja med att lägga till en översikt av vad genomgången handlar om. I text. Vill du lägga till enkel text så klickar du på text här och sen så kan man skriva här. Här kan du skriva något. Så. Sen, oftast använder jag videor från YouTube som jag har laddat upp eller som någon annan har. Och då väljer man här ute olika källor. Överst ligger YouTube. Och då kan man söka här, säg BlendSpace kanske man vill prata om på något vis. Då får man upp resultat och då bara klickar och dra ut hit. Klicka och dra ut hit, kanske. Man kan lägga till bilder, till exempel från Flickr. Här kan vi söka på solnedgång. Det kommer bli jättefint. Så där kan vi lägga till. Man kan bildgoogla också. Solnedgång, så får vi någonting annat vackert lägga till. Vad har vi mer för grejer? Man kan lägga till från sin Google Drive. Om man har filer och grejer här så är det bara att liksom leta och dra och lägga till. Google Drive-dokument fungerar dåligt att lägga till tyvärr. Kan ju se. Touching your document. Ja, jag brukar inte få upp. Jo, jäklar! Så där funkade det inte. Okej, så Google Drive-dokument fungerar bra. Det var jättekul för mig att veta. Okej, vi tar bort den där ändå. Vad tänkte jag mer på då? Jo, vi kan lägga till webbsidor också. Om du har någon sida, säg någonting på Wikipedia eller någon annanstans som du tycker är bra för eleverna att läsa så kan du lägga till det. Här lägger jag till http://kursplanering.se, en av mina favoritsajter. Kan man lägga till här. Om det blir fullt så kan du lägga till en ny rad. Inte svårare än så får du mer grejer att lägga till. Tycker att det är jobbigt att hålla på med de här länkarna så kan man ta den här. Det finns ett bokmärkesverktyg så att när du surfar runt på nätet så kan du klicka någonstans och hamnar det här i BlendSpace-bokmärken så kan du dra in dem därifrån sen. Det har inte jag använt, men det går. Ska vi se. Vad är det här? Jo, du kan ladda upp filer också från din hårddisk. Det är skitbra. Man kan lägga till PowerPoint-presentationer också om man känner för det. Så det finns massor med grejer här. Det är ju lysande. Man kan också flytta runt här. Klicka och dra. Byta ordning på grejer. Flyttar du någonting till en plats där det redan är något så byter de plats. Här uppe kan man sätta rubriker. Rubrik för den här lilla biten. Nej. Allting sparas automatiskt så du behöver inte klicka på någon spara-knapp eller sådär. Det är nästan allt jag tänkte visa. Jag tänkte också visa att vad som händer, hur man får igång en presentation. Man klickar på play här uppe. Play, då får vi upp första rutan. Höger här så får vi upp nästa ruta. Då ser vi, här är rubriken jag satte. Och videor sätts igång automatiskt. Så man behöver inte klicka på någonting sånt. This is another e-learning. Det lät nästan som jag. Ja, och så vidare. Så funkar det. Kan stänga här om man vill. Du får två bonussaker innan vi är klara. Det första är att man kan ändra templates. Nu tar vi och gömmer den här bort med den. Upplägget för sin genomgång. Det finns lite så här fina grejer man kan välja sig. Teo här. Så får man ett annat upplägg. Det spelar ingen roll egentligen. Det ser lite snyggare ut. Och så finns det teman där man kan byta färguppsättning. Så ser det lite livligare ut, men så tekniskt sett så blir det precis samma sak ändå. Och det är det. Hoppas att du tyckte det var användbart.
Det kommer säkert övningsuppgifter på det här. Men i nästa video så ska vi kolla på hur man gör quizar eller kontrollfrågor. För det är också en viktig sak i BlendSpace. Ses där. Hej då!